Åh Ska vi se vad nej. fan är grymt Ja men så. kolla hatten på den här då. Kolla hatten. Ja, men det här är vad respekt fan är det här? Har du här? också en mas? Viva la France! Oui, baguette! Men håll käften där nere! Jag skulle nästan säga att vi förflyttar oss till nästa objekt som riktiga fransmän. Och retirerar. Ja, viva la Paris! Vi har en AT-gun där som vi kan lägga beslag på. Använder vi den inom våran grupp. Oui, baguette! Vi springer snabbare med. Oui, oui. I wonder why. Visst jävlar, man har ju free look, det har jag glömt. Jag ska springa runt med kniv och kolla hur många kills jag får. Ja, troligtvis mer än med bössan. Det här känns inget kul. Jag känner mig ledsen. Eller främlingslegionär är du, fan. Vappe. Oui, oui. Jag tror det är tiganen som står där till höger på vägen. Vågde. Usain Bolt kommer springa lite såhär. 20 mm anti tankan, look at that. Asså. Fucking tiny, look at this thing. Is this airsoft, dude? Vi kan ju inte ens använda den, eller? Jo då. Man kan inte... Han ska glida vidare, den där karen. Jävlar. Follow me, into battle! Wow! Nej. Vart är du på väg? Kommer du? Ja, du bara facea igenom, okej. Åh nej, han sladdar! He's out of control! He's out of control! Damn, you're gonna get those bitches with that wheelie, dude. Oj! Så. Man får in genom staketet så man kan få ut det på fältet. Kan man move den left? Kan... Ja, precis. Hur fan gör ni? Trycker ni på 10? Jag förstår nu varför fransoserna dog genom en månad. Eller går upp efter en månad. Nej. Airsoft, anti-tank och dåliga bössor. För lite inget jag vem vill vara gunner? Jag kan ju inte sätta mig i den här skiten. Jag kan vara gunner, ja. Jaha. Okej. Nej, det gick inte. Någon annan får vara gunner. Men det borde gå. Jo, det borde inte. Men då borde ju Grims få göra det. Eftersom... Jag är framåt! Framåt marsch! Jag menar, Valle har ju en machine gun i alla fall. Ja, precis. Ja, just det. Wow! Men lugn! Ja, jag sitter. Han sitter, hörru, han sitter. Fan var den buggar då? Jag ska försöka rikta den lite mer vänster. Ja, är det här? Är det här? Är det där vi jobbar med det här? Ja. Okej. Ja. De borde komma framifrån. Okej. Jag bygger lite sandbag så här, ja. Oj, helvete. Vi rör oss till Seros. Ja, whatever you say, sir! Jag kan inte göra tweet. Vem kan stötta mig när jag bara rullar fram? Låt. Hur bygger man sandbags då? Hallå? Ja, det är specifikt sandbags till den. Vissa klasser har sandbags i... Varför kan inte... Har någon av er kikare? Ground too steep.
Vad är det för jävla perfect spot att lägga den där skiten på? Jag har fordon. Ja, ja men. Det är våran tror jag. Jo, det är våran. Ja, ja det är det. Supply. Jag kan skjuta ändå då. Nej, det spelar ingen roll. Det är bara att köra på. Oj, jävlar wow, vilken. Vad är det som händer? Jaha, det är ny. It's just vi kom, us. Vi kommer att sladda. Fy fan vad ni kommer compromisa min position. Nej, du ska compromisa våran. Ska inte, vet du det, göra sandbag där ni står med... Ja! Det hade varit trevligt. Ja, jag fixar. Sen tar jag Seros. Jag har inga sandbag. Go fuck yourself. Men jag tog ju bort den här jävla sandbaggen, får inte jag ny för? Nej, rip. Jaja. Seros! Nej du, det är min. Jag ser tryckvåg från stridsvagn där någonstans. Där kommer den. Där är han. Eller vänta. Det är våran. Jaha. Ja det är därför, det där ser inte tyskt ut. Alltså, it's too ugly for that. Valle? Du muckar gräl med en snubbe som har 20 mm i handen. Ja, vad säger nu då? Muckar du gräl eller? Det är lugnt. Jag har 22 mm. Nej, vänta, vad är det? Oh, det där är en tysk. Är under där? Under våra fordon. Jag ser det. Som skuttar. Ja, låg. Jag kan. Jävlar. Det där såg ut att vara en träff. Hur fan, vet du? Mer bomb. Höger. Ja, där. Charlie. Ner lite grann. Han var otroligt snabbt. Ja, det där var en hit. Han har varit stationary rätt länge, men det var en hit i slutet av. Snyggt det. Man laddar snabbt som fan. Ja. Där är Deutschen. Deutschen? Var? Åh jävlar. Träffa på vägen. Det gick någonstans. Vi har ett fordon som brinner till höger där du träffar. Eller skjuter. Höger. Där. Jag ser ju ingenting. Ja, det där är våran stridsvagn. Jag tror han sköt sönder deras stridsvagn. För det vi möter är ju panseretter. Är det ettor? Japp. Yep. Nej men vaff. Det var 2 år också. Ja, 2 år också tror jag. Är Luchironi så? Wow. Wow. Oh, ah. Jävlar. Det där var inte mot oss i alla fall. De skjuter mot trupperna där uppe på berget. Våran stridsvagn ner tillbaka. Var redo här borta någonstans, Grimson? Jag ser. Hur långt bort är det där? 1000 meter? Jag skulle fram med båtbande! 450. 500 typ. Ja. Jag tänkte stationerat min MG här så jag kan ligga lite hellfire på den. Alltså kommer den där rulla fram över ridgelinen då. Nu kommer han, nu kommer han. Panzer 2. Ja, yeah, ser jag. Han är stationary. Jo. Ja, buggar du. Oh, du träffar turret. Ner lite grann. Oh, nice träff. Mycket bra träff. Det kommer även en stridsvagn i röken på vägen. Jopp. Mycket imp. Mycket imp. MG. Hur ser det ut med träffarna, skotten? Jag ser inte vart du skjuter. Du skjuter mot vägen på röken. Till höger om röken. Jag skjuter eller? Fan vad det sprakar om den där stridsvagnen. Ja du, nu ryker han fint. Fortsätt hjälpa. Jag får han inte där fram. Lite där bak också. Han får ett helt smörgåsbord av skott.
Här kommer en till. Det där är våran. Är han död eller? Där gick han. Jag tror jag träffade ammunitionen. Där i alla fall var det infanteri. Ja. Upp. Vi tar marks med en eld. Vart från? Oklart. Jo, jag tar MG rakt på. Den. Upp, team kill. Sorry! Alltså hela min skärm bara hoppar under varje gång du skjuter. Ja, ceasefire. Hur mycket ammo har ni till den här alltså? 30 kvar. Jesus. 33 AT. Mycket bra. Jag börjar med 45. Infanteri, utslagna av vraket, vänster. Vänster. Det är det höger. Ja, ja, han är till vänster om utslagna av vraket. Skjuter högt. Högt. Den här blir bra. Lite mer höger. Det är fortfarande ungefär 500 meter bort. Hans sten dog. Stabilt. Jag är ranger på 300 och träffar, så jag tror inte det här är mer än 300-400 meter kanske? Jag tar 300 meter. Valle? Ja, ja. Nu är det du. Du ser de här sandbagsen där, på den där markeringen. Ja. Skjut mot dem på 300. Jag skjuter. Oh, jävlar. Du skjuter precis över. Nu skjuter du i sandbaggen. Ja, maggar. Jag tänker mest på det där var bara ranging, så att du har en liten aning. Ja, det tagit. Ja, men jag rangear 200 och så siktar lite uppåt bara. Ja, men det låter som en bra idé. Oh, jävlar vad jag sten dog. MG någonstans. MG någonstans. Jag tror han kom bakom oss. Åh, nej. Nedanför på vägen, höger. Nedanför vägen, höger. Nedanför vägen. Så. Där har vi, det är, de blir flankade på höger, gör vi. Infanteri som springer på höger. Ja, titta, de är nere vid objektet. Och för att flytta kanonen, Grimson, F2. F2? Nej, då får du... Helvete. Nej. Då borde du få förarposition. Vad ska jag göra? Ska jag vänta hålla eller ska jag försöka flytta? Valle, kan du rikta upp höger? Ja. Ja, jag riktat upp höger. Okej, vad bra. Jag kollar ditåt. Ja. Försök hålla riktningen. Jag ser folk springa i buskarna typ 150 meter framför och så. Det är 200 meter bort dit. Var ska jag? 150. Jag vet inte vart de är, så jag behöver guidning. Nordöst. De har tagit objektet. De är bland byggnaderna bakom oss. Okej. Han behöver ammo, ja. Vad är det för fordon som kommer mot oss där då? Det är våra friendlies. Ja. Jag dog. Oh, blinkast. Jag har bara slaktad. Oh, folk skjuter på mig. Jag ser ingen på andra sidan där. Jag tror de är nu längre bort. Ja, yeah, jag blev skjuten från typ... Jag vet inte. Ja, jag kommer. Friendly på andra sidan vägen där. Eller på andra sidan åkaren där. De är på objektet i alla fall. De är neutraliserade. Här kommer medicine, the combat. Jag är nästan vid dig, Seros. Okej. Okay. Jag försöker ta mig igenom busken bara. Ja, ät spruta. Nej.
Grader 75 blev jag skjuten ifrån. Ja. Du ser, jag kommer kasta rök och grejer. Och nu skjuter de MG. Han skjuter MG på mig nu. Kan du göra någonting åt den? Jag ser inte MG där borta. Där, någonstans. Under det där trädet, typ. Jag håller på att besvara elden. Ja, jag ska besvara den jag med. Hur långt bort är det där? 200 meter eller? Nej, ja, inte ens det. 150 kanske. This MG. Dit, så han kommer på vägen. Vägen, korsningen bakom från deras spån. Ja. Fan, det är ju en panser 3, ja. Jag ser turret på honom. Det står en på vägen, sen står det en ute på fältet också. Mm. Jag tar och försöker flanka, jag har bara 3 skott kvar. Ja, jag har bara 1 magasin kvar på min MG. Åh, han står för mycket defilade, jag kan inte få något skott på den här. Oh fuck, den siktar ut mot mig. Låt oss. Han gör det. Han gör det. Försöker hitta något sätt där jag kan få på flank. Han har fake flaggen. Kommer börja attackera nästan nu. Den är stridsvagnar. Ricochetterna. Och sen ricocherar den. Var beredd på en ricochet nu. Nej, den känner av alla! Nice. Aha, han kan inte skjuta mig, jag kan skjuta honom. Oh. Jävla bra vape. Jag har ingen med honom. Ja, det är bra. Ge på honom. Den där stuggen i sidan eller vad? Om det gick igenom så träffade jag crew. Det har vi. Jag springer ner med pistolen om de hoppar ut. Avancerar jag med. Jag har fan inga skott kvar ändå. Så. Där sitter han uppe i med bunkrarna. Nej, du är inte vapen. I got you. Jag kommer. För helvete. Okej, du ger mig plåster. Mhm. Så, you're back. Dealer. Du var väldigt nära på att blöda ut här. Ja. Jag har varit i en rätt skaplig tank battle. Utan stridsvagn? Fan, det låter inte sunt. Nej, jag har använt min fucking jävla P-shooter. Ja, det är närsoft. Bokstavligen talat. Ah, oh shit, där tog de objektet. Vi tar väl och gör... Vi tar väl och gör som fransmän och springer hemåt. Ja. Jävlar, jag har kört fast med min stridsvagn. Min franska stridsvagn. Jag behöver mer French horsepower. Nej, kuka då. Vad är det? Vad är det?
Ja, där vi har ett enemy fordon som skjuter på den här. Ja, någon såg in i helvete. Ja, du kom loss. Eller? Jo då. Jo då. Nu är han. Backin' up, backin' up, backin' up, backin' up. Jag tycker det är mer intressant att titta på vad du gör än att faktiskt kriga för tillfället, för att jag hatar fransosarna så mycket. We are going to win this war. Baguette, baguette. Fan, vad är det funnits? That was explosion. Jag springer mot dig, ser oss. Ja, vi jag har sprängde i stugan. What? Du sprängde i stugan? Ja, jag sprängde i stugan. Var han så skadad eller? Lugna ner den nu, superhjälte. Har vi en... Är du en friendly? Det ser inte ut som friendly. Det där var friendly. Ja, en friendly kommer döda han jag vet på. I'm out of here. There's no more tanks. Jag har en AT-gun till höger om mig. På andra sidan vägen här. Fientlig? Ja. Jag kan inte se... någon på mappen. Jag hör dem. Där var mynningsflammor. Pekan. Nice. I got the AT gunner. Nice. I killed the AT gunner that you were shooting at you. But there's more infantry somewhere. Not sure. Vart fan var han då? Du kanske kan sno deras AT. Nej, kan inte gå in dem. Är det du som sitter i AT:n? Nej, jag sitter inte i en AT. Vem fan är det som kivade min AT? Där, tysk jävel. I det skötande ryggen. Nice. Ha, jag fick en kill med min bajsbössa. Jag gillar den, jag gillar Iron Sighten. Jag gillar också Iron Sighten på franska. Den är fan nice. Men jag gillar... Jag gillar med... what the heck? Jag hör ett fordon. Jag gillar med 1000 eller 900 ja. Skott. Ja, är du redo? Vilket håll? Vänta, jag hör honom. Jag tittar om man kan hitta en bra position för honom. Han är väldigt nära framför mig. Jag är VR nu också. Cover me, I'm going in. Här är han, rakt fram, rakt fram. Såg han. Tank crew, there is tank just east of my position. Det där är ju en tjeckisk gång. Ja. T-38. Mm-hmm. Riktiga bajsgrejer vi jobbar med idag. He's moving... south on the road. Vem är det som har vi missat? Nej, jag sköt på kommando men jag missar nog. Han är tillbaka. Cool. Is he? Nu ska vi ut på tigerjakt. Nu ska vi ut på snigeljakt. Snigeljakt? Han åker så jävla snabbt, kolla. He's so far away. Nej, det är våra franska ben som är långsamma. Det är för lite baguette i vårt system. We need more assault baguettes. För mycket tomatsås. Har ni hört någonting om de här amerikanerna som varit tillfångatagna i Ukraina? Nej. Nej. De ingick med... i Task Force Baguette. What? Det gick de där. Ryssland använder ju dem som extrem propaganda. Oh.
Och Bidens svar på det hela var att Americans should not go to Ukraine. I repeat, you should not go to Ukraine. Mm. Sen tar inte han mer om det. Nej. Vad kan han göra liksom? Det är ju frivilliga. Mm. Jaha, vad tog den här vägen då? Jag har en sydväst. Ja, det är våran. Nu ska vi ut på snigel. Jag kan... oh, här. Vi ligger bak på 100, 180, inte det är en fiende på 180 springer. Roligt, ta med fan det här. Vänta, fjäll. Tills vi har fått upp allihopa. Ni ser han, eller hur? Ja, redo. Ja, jag med. Är alla redo? Ja! Då kör vi! Eld! Ja! Ja, han är död, hörni. En till! Snacka om att bli mörsad, alltså. Lägg han! Stopp! Fucking fyra musketörerna som leker första världskriget här. Yeah. Fucking execution squad. Ja. Moving behind enemy lines. Det var larvigt. Jag tänker på det här memen, du vet. Stop, he's already dead. Ja. Yeah. Du gråter, vad är det? Simpsons. Mm. Alltså, den där snubben var ju så fucking raped. Ja. Oh, något friendly. Fiend där! Bredvid. Ja, he dead. Jag stannade upp, jag bara, han skjuter inte. Ja, jag förstod inte vad du gjorde. Jag bara... Du bara, fiender, jag väntar på Grims. Ja, jag väntar på Grims. Jag vill inte slösa mina automatkarbins... kulor på... Lämna snödret till rekryterna. Ja, precis. Ja, rekryt, men du gillar ju inte vapnet, så du kanske börjar gilla vapnet ännu mer när du börjar få döda lite mer. Ja, det är sant. Men nej. Fin tanke, men nej. Ja, exakt. Jag gillar hur du tänker, men nej. Nej. Om vi får något sånt där över förhandssituation igen, så vänta tills alla är i position. Ja. Det var kul. Ja, det var jätteroligt. Jag fick smaka bly om något. Jag har inte bly i mina... mitt vatten. Baguette. Jag fick smaka baguette. Ja, jag har gummikula, ja. Grodlår. Ja. Klockan 12. Bakom huset klockan 12. Vänster eller höger? Bakom stora huset, sydväst. Ja, men vänster eller höger sida? Ja, vänster sida. Tack, åker också. Han springer och åker. Där ser han! Har ni en situation så tar han. Ja, jag fick han. Men det var inte han jag såg, det var en till här som var... Oh fuck, okej. Okay. Andra killen, han sprang här bakom. Han tog han vägen då. Ja, det var Valli. Balli. Jag tror det var samma. Han var samma. Jävlar vad den slitsången låter alltså. Glöm inte att ta lite baguettevatten. Baguettevatten? Låter så sunkigt. Vilket låter... Fransmän, allting är så. Det är fransmännens equivalent till sparkling water, du. Gammalt övergästvatten. Ja, övergästvatten. Oh, vi har en ny AT-gun här. Nej, men är det dags? Är det dags nej. Igen? Det jag behöver för energi det är stiglar doppade i monster. Oh. Exotiskt. Vad det sjukaste jag har hört. Exotiskt. Nu ska vi ut på nazistjakt. Oh, han var ju till och med större. Kolla. Eller? Är det Big Boy Gun? Nej, det är nog samma. Nej, det är samma jävla skärtbössa. Men det, du fick ju stridsvagns kill med den. Det så inåt helvete. Och flertal infanteri, vad ska du veta? Lille vappa, han jag överger inte. Den körde fast, jag orkar inte. Ja, slut på vatten. Ja, snart också slut vi på vatten. Vi har ju ändå en AT gun. Eller AT rifle. Ja, bättre. Vi har ju en stridsvagn framför oss. Eller AT. Ja, vapen. Ja, det är bäst.
Ja, bam. Dra en halt i buskarna här. Är det ett annat ord för runke? Här uppe. Jag tror den där kanonen kan se oss. Ja. Ah! Död! Snett höger för mig! Nära! Ja, vänster. Hjälp mig! Pekan! Ja, det har han. Jag har ingen morfin. Jag har. Bling bling! Thank you! Bling bling! Mr. Man. Yo! Tittade vi ens åt? Jag har varit så jävla förvirrad nu när jag bara gick genom busken och själv. Jag också. Oh my god! Våran teammate blev... annihilated. Jag såg! Oh! Aj! Oh, bakom oss! Bakom oss! Bakom! Jag gick ner. Jag är wounded. Ja. Låt mig lösa det. Han är död. Han är död. Han är jättedöd. Jag sköt den i halsen. Han väger ju då när jag sköt honom. Ja, men du är dålig. Jag är bättre. Nej! Jo, han är bättre buss. Ping, ping! Han vill ju bara... Åh, ping, ping! Thanks! Thanks! Ja, visst jävla, du är ju för fan sjukvården. Ja, nej. Medicin de combat. Ja. Så... Jävla skillnad. Nej, jävla skillnad! Här, då borde jag kunna se han igen. Där har vi det. Varsågod. Åh nej, jag har stamina buggen. Jag kan inte hålla kikaren rakt. Det är för dåligt för att använda kikare. Det är väl bara för att ha låg stamina, that's it. Ja, vi provar att fylla på då. Jag hade ändå halv stamina. Jag har avancerat fram lite grann. Jag ska se om jag kan försöka se den här kanonen som har skjutit, men den har försvunnit. Ja, man ser det väl då. Jag hör ett bandat fordon till höger om oss. Inte längre, han drog en hand. Det är dina baguetteöron som tror saker bara. Oh. Nej, jag har inte hört någonting. Nej, jag har inte hört någonting. Oh, där är han! Där kom kanonen. Han är våran klockan 2 på andra sidan buskarna, typ 150 meter. Kan jag du ser ha här, en jag mindre bössa, Jeppe? Nej. Med min position, nej. Jeppe, så ser man ju se han jävligt bra. Ja, yeah. Jag behöver bara få... Vill komma lite närmare? Ja. Yeah. Varför springer jag fram? Jag är medic. Vad håller jag på med? Jag vet inte heller vad jag håller på med. Du, försök inte tro att du kan tro här eller? Kommer jag fanätta dig? Nej! Nej, oj! Med knivar. Nej! Han är stende. Jag då? Jag bara, jag nättar Valle. Nej! Stridsvagnen backar. Förlåt! Undan. Jag missklickade! Jag missklickade! Valle! Jag behöver... Åh, nej. Jag missklickar när jag behöver fram. Valle också för att kunna göra en rallypoint. Helvete. Jag spawnar små operator. Ja, ja. En kill. Ja. Jag försöker hänga på Zero så ska jag understödja honom ifall vi får infanterikontakt. Tror det är 2. Jag kan inte spåna någonstans, det är åt helvete långt bort från er. Ja, det är 2 stycken. Spana in i bilden, vi ska ju defenda det så vi kommer ner i sen, Valle. Ja, det är våran. Men är den där verkligen utslag? Den är utslagen. You wanna say that again? Ammo cook-off. Jag är radio operator nu. Stabilt som fan. Oui, oui, bug it. Ja, det var sista vattnet. Nej, men vi... Bring in mot stan då. Alltså, de här dör ju som flugor.
De har ju tagit den där basen, kan jag definitivt se. Den, ja, follow the Grimson. Spawnpointen som är D8 på sexan där. Spawnar inte på den där, de har sjukt många sitter och kampar in där. D8. Ja, spawnpointen där. Ja. De kampar den. C7 är nog bättre. Jo, jag tog den precis. Den är närmare också. Ja, jag tog den precis på den. Asså. Vi har en tung kanon som skjuter vänster om oss. Troligtvis stridsvagn. Jag vet inte om aldrig har lätta kanoner för. Eller, det är ju lätt kanon, men den är tung jämfört med nu våra... Ljuger du ut mig nu? Är det intriger inom laget? Vad är det som händer? De skjuter mot mig, det kan jag definitivt säga. Aj. Oj! Skyll dig själv! Han går om han uppkäft. Skyll dig själv! Nej, jag dog också. Jävla kul. Allt är ditt fel. Skyll dig själv. Skott vänster. Ja. Jag är död. Han är inne i huset, linar ut genom dörren. Okej. Ska jag vara MG eller ska jag vara radio operator? Operator i så fall. Så vi kan samlas när det blir något sånt där igen. När Grimson går lös med kniven. Mm. Alltså... Oh! Jag vann. Jag tycker faktiskt att Grimson förtjänar ett nackskott faktiskt. Det var en olyckshändelse. Nej, det var ju inte... Ja, det visste jag. Minns klick. Skyll dig själv. Du startade bråket. Ja, exakt. Skyll dig själv. Jag startade ingenting. Han bara käften. Skyll dig själv. Det är sådär när man ber om baguette och då får man en bajonett. Vill du ha bajonett eller baguette? Grimson, det är inte mitt för att Grimson var dyslektiker och inte förstod vad baguette var. Nej, exakt. And now you're dead! Jävla svin alltså. Vart är ni då? Är det någon som lever här? Fortfarande? Ja, du går ser oss. Wow. Oh, wee wee, baguette. Fientlig stridsvagn vägen. Ska vi rally point eller? Vilket då? Tjeckisk. Paperino. Pappa ska vara någon. On my way! Hold up! Var är ammo resupply där vi är? Nordöst. Oh, close. I don't give a shit. I'm legging it. I need to get to the Grimson. I gotcha. Ja, tank här. Ja, jo. Here we go. Då skjuter man! Tjej, jag dog! Så jag har fan inte position för att ta ut mig. You're all good. Ja, det är tjeckisk. Åh, Valle. Jag kommer, jag hjälper dig, Valle. Stridsvagn! Vagnen kör sydväst. Han håll ut, Valle! Nej, släng inte bort dig då. Du är ju ute! Ja, men det är inte mitt fel att jag är ute. Jo, det är ditt fel! What?! Tick. Där, så. Jag tror det är en mina apterad på stridsvagnen. Jävla stridsvagnen kommer mot oss. Titt var ni kommer mot oss där borta. Du vill löpa. Vidrao. Vidrao. Åh helvete. Vagnen kommer nu. Det här känns läskigt. Scary fucker. Titt var ni kör nordväst. Vart är Jesper när man behöver han? Vi försöker hitta en position för det förbannade jävla gevär. Oh, he is fucking booking it. Han är borta.
sitta i våran vagn. Oj! Vagnen körde mot väst. Fall! Missklick! Spränger i stridsvagn. Oj, missklick, missklick. Jävla dåligt. Jag hänger på dig, ser oss. Han verkar vara kvar där nere. Och hur gör du det där, Alla? Oh. Vad får du säga där, Vappe? Gör du det där? Man håller in bajonett chargen när du skjuter. Håll in när du knivar. Ah. Cool. Ringer fan mycket snabbare än med det här. Ja, oh, halvtrack kommer. Är det vår? Den är bort. Jävlar mycket snabbare han sprang med det här. Faktiskt. Bara när man hade stämmerna, annars gick det inte bra alls. Nej, det är en fördel av stämmer. Nej, grymt, nej. Woho! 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 Läskigt, oj, lugn nu. Lugn nu. Men jag skjuter dig, Bena, skjuter du mig, Bena? Jag siktar så dåligt, så går jag säkert lägga huvudet på dig. Han tog deras vagnväg. Fan är fienden? Jag har gjort det! Hjälp mig! Hjälp mig! Hjälp mig! Säg att jag är bäst. Du är bäst. Jävla fitta. Om du får kontakt eller ser honom och inte får läge så crouchar jag så kan du bypodda på mig. Om ändå det funkar. Ja, ja. Går det? Ja, det gör det. Coolt. Det visste jag inte om. Valle är sämst. Gjorde du igen? Nej, det gjorde du inte. Nej! Jag har inga mer morfin på sig. Den här riktigt. Du får ta mina. Ja, jag går väl tillbaka till objektiven. Det ser ut som workflows. Lota dig. Vad fan är fienden någonstans då? De verkar vara sydöst om objektet. Går han höger? Fienden. Fientlig. Nej, friendly tank. Friendly tank. Kommer höger. Det är även en fientlig där någonstans. Det är markeringar där. Ja, vi går in på... Oh, jävlar! Jag sköt dem mot mig. Nu springer vi bort från objektet. Oh, jävlar! Jag ska försöka gå in på objektiv eller? Ja. Jag är inne nu och typ. De verkar komma från den riktningen också där ni kommer ifrån. Från nordöst. Vi som inte en skit kan jag säga. Jag bryr mig inte, jag tänker vara med Valle nu, ja. Ja, det är jag och Grims nu. Hej! Hallå! Vad sa du, kom öster då? Där var en fiende som fick halsen. De skjuta. Det blev oh, det är massor på vägen öst om er. Det kommer en hel grupp. Jag dog. I tried to warn you. Vad fan? Jag kör rätt på med pistolen nu. Let's go. De skjuter på mig. Åh jävlar. Nej, så flyttar han på sig den jävla arslet. Grimms har sparat dig nästa gång. Han var accurate. Åh, vad händer? Nej, det kom i stridsvagnen här. Där kom en pansertrea. Åh
stannar på dig om 3 sekunder, Grims. Alalalala. 3 second man, nej. Sneaky fall. Oj, stridsvagn på vägen. Mm-hmm. Ja, förstörde. Pansars. Pansar! I huset klockan 12, Grims. Bakom på innergården. Nej, där. Huset här. 40 grader. 40 grader. Långa huset. På övervåningen var han förut. Hämta förut. Har jag förlorat mina... Nej, fan. Jag dog. Grims, jag är nere. Ja, jag ska hoppa över. Yes. Jag kommer. Det var han som dödade mig förra gången också, eller arslet. Vänta, du dog? Du vart inte wounded? Nej, wounded. Han dödade mig förra gången i alla fall. Okay. Samma kille. Det hade jag försökt vara i för. Men det gick ju så där. He gave up. Du gav ju upp. Nej, jag är ju bara wounded. Jag är 10 meter. 4 meter, 2 meter. Jag står vid dig. Ja, men jag är inte... Man kan inte göra någonting. Jag är buggad. Men röven. Hur var det inte så jävla långt att springa igen? Go! Nej, jag dog direkt att spåna. Typ. Ja, tyvärr dog. Det var inget bra anfall. Det var du som sa go! Ja. Vad behöver förvänta dig? Det är fan fransoser liksom. Nej. Det var inget fan anfall. Vi ska vara glada att jag gjorde ett nått anfall i alla fall. Jävlar vad pinnad det är. Vet du. Han vill ta en AT to the face. Han wounded like a motherfucker. Nej, jag dog. På riktigt. Jag höll på att heala med mig. Gick ner ändå. Fuck. Nej. No. Yeah, let's go on the road. Try to. Kan få en röst eller vad? Save the false name. Jag är bakom det. På andra sidan den lilla guppen. Nej. Ja, det var det. Glims, hur länge till? Hur länge till vad då? Det står att du är skadad. Bondet. Ja, det stämmer. Jag är skadad, ja. Nej, nu försvann våran topp. Jag försöker ta mig till det. Ja. Nej, men kuken är fittnyllets fitt fan. Oj. Nej, men fan, jag tog vatten och precis då när kantänen är klar så kommer det 2 tyskar som inte ser mig. Så tar jag upp vapnet och så ser killen mig döda mig. Så att jag har inte fått upp mitt vapen. Så det sa slask alltså? Ja. Ja, om man inte hinner få upp den. Vi agrar nästa. Nej, det var inte alls roligt. Jo, det var roligt. Nej, se. Jo, det var roligt. Ska jag sådana Bionet... Nu ska jag sådana Bionet Shards och springa snabbare. Wow! Åh, jag har så att jag inte har någon primary som anti-tank. Och en hel del personer från förr. Går det bra eller? Ska... Yeah. Var alla rädda med någon gång då? Jag dog! Men! Det var länge sedan.
Jag ska bara dö hela tiden, det är så jävla tråkigt. Men jag är fransos, vad fan tror du? Jag tror du tyckte om mig. Jag är slut med den. Hey, everybody, listen, there's a German fob this way. Bla bla bla. No, there's a German fob this bla, way. Bla bla bla. Det är han som TK'ar med barnetter right. Liksom. Nej, det var, jag sa inte det där till dig, det var en kille som bara oh, there's a German fob over here, you're gonna need me, jag bara bla bla bla. Åh oh, jävlar. Han är balle. Mm, syd om objektet verkar vara rätt lugnt. Jopp. Men kuken. Du kommer fram och sen dör du. Säkert TK eller någon. Damn it. I got him. I gotcha. Thank you. Sluta gäspa. Sömn är för bögar, lägg av nu. Din lilla hårdhomo. Älskat. Gör det där. Det här är någon jävla bonde som är ute med traktorn, eller vad fan är det som låter liksom? Det är våra stridsvagn. Same shit. Så jävla arg på våra stridsvagnar. Den jävla Renault liksom. Men fan, jag kan inte kasta granater. Inte jag heller, de bara försvinner. Ja. Jag testar också. Yes, fick han. Nej, de bara försvinner. Left of the building. Har vi en blåst? Never mind. Get down! Plåster? Jag tänkte säga, har vi en plåstergubbe? Plåstergubbe? Jag var revivad och var skadad. Sen hörde jag bara pop pop någon med en revolver. Och sen behövde jag plåster längre. I see. Tack om att pappa inte bryr sig om dig. Inget som bryr sig. Det känns ändå som att vi har stabiliserat deras anfall. What the fuck? Men de har i för sig 42 minuter på sig. Jag blev burnet då tror jag. Nades, throw nades inside the building. Vadå? Menar ni att man springer snabbare om man bajonett charger? Jag vet inte, jag vill testa det. Ja, jävlar. Om vi spanar nästa gång tillsammans ska vi ju testa en springer med vanliga shift och en som börjar netcharger. Så har vi ju tätt. Jag tänker byta från en tank. Ni gör rätt i. Du gjorde ändå inget bra jobb ändå så att... Oh! Oj då! Jesus man! Jag har inte sett dig döda en stund. Inga bevis. Jag hade ju velat kasta en spräng på den här jäveln, men sprängen är ju buggad alltså. Inåt helvete. Bajsbuggen. I can't throw any fucking nades, they all just disappear. Holy yeah, fucking... they're bugged. Jesus. He's still up there. Yup. I could
put AP mines in the bottom. Man. Hmm, undrar om man kan göra så här. Ja, jag klättrade in genom huset. Trying to listen for the load. Var fan är han någonstans? Jag är inne på gården. Alltså du är ju på... Var någon i huset där nu? I got him! Hörde någonting som gurglade precis. Oh, the little shitter. I'm gonna... Yep, he did. Can you even peek out? Is there windows up here? Nope, nothing. Oh my God, bro. Here, watch this. Here, go downstairs. Go downstairs. Yeah. Go down, go down. Ready? And... Yep. No! What the fuck are you doing, Grims? What? Jag fixade en situation här inne i huset. Thanks, I'm medic. Jag fixade upp. We need to have guys. I just got on my way. Loster? I heard Loster? There we go. Dead, you're dead now. Whoa. Oj, vad hände? Oj, jag dog. Vad fan hände? Jag dog också bara så här plötsligt. You're dead. You are wounded, bara helt plötsligt. Jag var inte ens wounded, jag var bara instead dead. Vad, hur? Va? Jag blev upplivad, så skulle jag springa till skydd och hila mig själv. Då dog jag väl plötsligt bara av ingenstans. Bara, dog direkt. Men ska vi testa? Vänta du här, Rappe? Vi tar eld. Jag ser inte. Aj. Kolla. Skottet kom ifrån riktningen jag siktade åt. Väldigt långt, för jag hann se spårljuset passera genom huvudet på mig. Aj då. Är du död? Jag är skadad. Medic! Ah, nej. Plåster! Ja, plåster på väg! Bling bong, bling bong! Min ha, min ma. Nej, jag får inte rösa dig heller. Det är nog buggar, alltså. Ja, jag får inte heller någon. Okay. This is good. Nu är alla spawns borta också. Nej, där var... Grim, ska vi testa den här grejen eller? Vilken grej? Ja, men testa om du springer och tappar det. Och ge mig bara nästa charge lite. Där är du då. Alltså, what the fuck? Där är du. Vänta, jag ska bara heala mig själv, eller... Jag springer vanligt då, så får du bara en app. Ja, jag ska bara... dricka vatten så att det blir helt full. Mm. Okej, okay. Vi springer bara bortåt mot den här gid. Jag dog. Hopp. Nice. Jag misstänkte att där är även. Nej, han tog mig. Kuken i byxbenet. Vi testar på nästa spawnpoint. Vi springer ner mot Vappe, så springer jag Burnett Charge och springer vanligt. Då testar vi. Det här är sista matchen för mig. Vad det är tyskar här framför så mig. Så du menar att vi ska avsluta det här som fransmän? Du är jäkligt på allvar du, Vappe. Ja. Grevis här, kom. Men. Är du redo? Ja. Ja, 3, 2, 1, kör. Vem är snabbast? Ja, men jag fastnar ju en massa grejer. Det går lika fort, ungefär. Det går typ lika fort. Men här har vi lite mer fritt. Åh, tror du fiender då?
Klockan ja, det är massor med fiender framför er. Jag sprang in i en grupp, det var 5 pers. Där dör jag. Ja, han har svårt. Jag har varit ordentlig på 2. Mortier legge. Fump, fump. Så, nu har jag med. Fump. Jag hade kunnat säga att du var mortar. Då hade jag kunnat försökt eldleda dig lite. Jag förstår mig inte på systemet i alla fall, så it's fine. Nej, det där, man säger bärmortar, är liksom, ja, rikta i generell riktning och skjut. Du behöver någon som talar om du ska sänka eller höja den. The point is empty, we need more people in the point, guys. Kommer det här ifrån någonstans? Ah, fuck it. Alltså, kan vi bara förlora det här så vi kan få spela lite kul där? Fransman är 20 år. Förrän imorgon sommar. Klockan är ändå 9:01. Jag ska vara helt hjärndöv i 9. Jag är gräsänkling så jag kan spela mycket som helst. Gräsänkling? Vad i helvete är det? Det är jag med. Jag vet väl vad gräsänk är? Nej. Inte jag vet vad det är. Gräsänk är ett gammalt uttryck. Jag vet vad gräsand är. Gräsänk är att när maken är borta och typ... Alltså Wikipedia står det typ så här. Gräsänk innebär att när man... frugan eller kvinnan är i huset är ofrivilligt ensam hemma medan typ maken är ute för att gå med sina kompisar. Okay. Det är typ såhär gräsänka liksom. Jaha. Gräsänkling är motsatta kön, så att hon är borta och jag är hemma liksom. Så att ja. Okej. Okay. Jag ser ett motvilligt hemma. Vad har gräs med den saken att göra? Det var jag undrar. Men, gräsänka kallas en kvinna vars make eller maka är bortrest. Den manliga motsvarigheten är gräsänkling. Ordet gräsänka är känt redan på 1700-talet och kommer från den lågtyska gräsvedev. Gräsvedev som betyder förförd och övergiven flicka. Oj! Förledet syftar antagligen på förförelse i det fria. Så typ så att maken eller maken är bortrest. Nu har ni klart nytt. Så när din sambo är bortrest vatten så är du gräsänkling. Nej. Men det är väl ändå om det är motvilligt. Jag ser det som en bonus. Fucking vacation, my guy. Oh yes. Ja, men det är ju oavsett om det är frivilligt eller inte. Det... Oh, I took a direct hit mortar to the fucking face. Alltså de vägrar ju dö liksom, vägrar ju flora. Men nu har de i alla fall stabilisat objektet. Det här borde vara sista. Är det en till? Ja, men det är liksom main base. Nimbus. Nimbus. Oh. Vad hände med Grimson? Vadå? Du bara försvann. Vadå för fan?
Du sprang på vägen här och så bara försvann. Ja, det är mycket lag. Lagspike, tänkte jag. Oh. Ja, jag tror det är därför X-Men inte funkar. Yay! Jag restade han. Vänta, han sa BRB. Yikes. I'll come and cover you with my bodies. Nice. Jag kommer också. Men, I need to. Enemy inside, guys. Enemy inside. Watch out, watch out. Enemy inside. Ja. Nej. Det är han också. Fusket. Aj. Jag är wounded. Jag med. Enemy inside. Watch out. Och slask. Så dog man utav enemy inside. Jep. Alla dog. Jag ska testa den här fusilier. Fusilier? Fusilier. Med andra typer av vapen. Mm, som är från 1800-talet. Mycket bra. Exakt. Le French perfection. Ja. I alla fall den är lite nyare. 1892. Jävlar. Ja, kom igen då boys! Spring då! Ja! Game saver dig! Jag har ingen jävla bajonett på det här jävla vapnet, vad dåligt. Jävla fansmön. De uppfann inte någon bajonett i det här vapnet. Åh oh, nej. Åh oh, nej, inte. Hur ska du kunna göra bajonett charge? Det vet man inte. Nej. Jag är för dålig på det. Åh jävlar, det är det. Oj. Jag sprang ut framför den jag ger. Men Grim, ska du upp? Men det finns inget där. Det finns inte ens plats där. Sydost och medan byggnad har en MG ute på fältet. Jag fick en Yahoo! Många personer borta vid... fan, så är allt fel nu. 170 grader söderut. 170 grader. Ja. Det ser ut som en jävla graveyard. Buggets.
Fuck it. Utan varför? Jag har en sändvägg här. Där dog sista. Igen. Säg till när du maggar. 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 Grims, jag tar dig. Hjälp. Kamera, kamera, jag tar Grims. Nej, jag är wounded. Hjälp. Hallå. Hålla vandra, hålla. Och nu kommer han. Help me. Den jävla spagettin. Har ni ett plåster? Plåster! I need a snilen. I need a snilen. John Charles Troballe has left the game. Helt rätt. Oj, varför tog jag mina FPS för? What the hell is going on? 33 FPS, what? Wow. Ha, bitch. Det låter som att den här servern behöver sig en... Jo. Ha, fick det är ryssarna, det är ryssarna som diadoser. Exakt. Kloster! Skit då. Spring åt fel håll bara. Gör det. Jag har aldrig hört talas om egen vård, egen hjälp. Hell. Så. Vilka bra djup. Jag är ändå fransman. Gud vad det här är en dålig server nu alltså. Den är värdelös. No nades. Very much lag. Folk och vagnar bara försvinner och dyker upp någon annanstans. Ja. Inga nades. Så jävla dåligt. Det är 23 minuter eller 166 tickets kvar. Oh. Snälla säg att de tar objektet snart. Det ska vi se till att de inte gör. Vi vill att Vappen ska spela mer med oss. Du har aktivt som inte beskjuta. Oj. Du tänker så. Håller du fortfarande på och bajsar mortar? Ja, jag är fortfarande mortar. Jag har inget targets nu dock. Nu får vi tung mortar i huvudet. Mhm. Nej. Nej, den ångrar sig. It was a dud. It was made in Auschwitz. Oh. Men fan. Men vafan. Jag ska försöka. Det är fullt med dem inne på innergården. Gör det, ta dem. Försöker ta mig till. Ja, vi är redo. Jag fick där. En spruta i röven. Bra. Jag fixar HP på Jeppe. En jävla cool bild. Sådär, oh jävlar de skjuter på mig.
nu landar. Nu är det läskigt att vara utomhus. Oh my lord. I'm dead. Jag stannar inomhus, ja. I went. Rest in pieces. Oh jävlar, jag också. Står precis ut dörren. Yes, de har neutralizat objektet. Det nu tar vi tillbaka, over. Nu tar vi tillbaka. Hurra! Ja, det ser fan ut som det är på mappen alltså. Vappen ska inte gå och lägga sig. Vappen ska inte gå och lägga sig. Nej. Men det känns ändå som att man har fått en fair amount of kills. Ja. Tycker jag. Man kan inte rässa. Går vi till nästa. Det känns som att man har fått mycket mer kill än vad man brukar. Ready, quick, come the command. Yes, calm down. Oh, I guess you are. Här bakom dig ser oss. Det hade inte varit kul med bajonettar honom nu. Jaha, flopp, oops. Oj. Ah, oh, scheisse, det var en MG där i hörnet. Jag så precis hade sett att min mortar skulle börja öppna. Har du lust att ge mig en spruta? Yes. Tack, jo, ja. Om du sätter din mortar här. Yes. Och skjuter i nordöstlig riktning. Med bakom dig ut. Åh! Närmsta jag kan göra typ 160. Mm, prova det. Dödade den nyss precis en på sydöst. Det är där din då. Ja. I don't know. Hörru du, de landar på andra sidan myr. Ja, 130. Kör 21-80 då. Det landar Mortas på oss, mannen. Ja, det där såg lite bättre. Ska vi se. Riktar dem ner vänster. Firing 130. Och öka typ. Ja, 150 meter. Jävlar, jag kan se dem genom luften. Luften är osynlig, så det låter inte. Ja, men alltså jag kan se bort där och bara boom. Jag skojar bara med det. Those are actually looking pretty good. They are straight in their cover. Nothing here. Det var sista nu. Alltså det är fan många där borta på 130. Seriöst. Fan vad ser du? Ja. Nej, det ställde jag på min position som jag stod på nyss. Jag sa. Ja, jag stod också där förut. Ja. För att... Jag såg att det var en som sparade. Jag såg att det var en. Oh, den tysken då. Vi har fått tillbaka objektivet. Grimson, bakom dig. Mellan dig och mig i buskaget här. Dig och mig? Nej, du sprang någon annan riktning. Jag fick han. Där är du. Ja. Ser du, stod han om honom. Ja, okej. Det är en till där, inte? Nej, det var inte. Där. Ska det ligga någonting till höger om du? Han är jättedöd. Bra. Han är en bra tysk. Jaha. I need some plåster. Ja, kom här.
Thank you. Ah, lugnt va. Så. Thank you very much. Jag har någonting väldigt intressant som smattrar. It was not intressant. It is enemy tank. Nej, det är en friendly tank. Då är det där enemy troops, eller? Jag anfaller med Valle. Jag har dödat typ två CT-signaler. Jag hänkar på, grabbs. Men det ser ut som att de har rörelse borta vid kuken. Borta vid 40 grader. Helvete. 40 grader långt bort. Rörelse vid kuken? Ja. Ja, titta. Jag fick han säkert. Säkert. Men har du sett det? Fy. Åh jävlar, det kommer jättemånga borta vid 80 grader. Långt bort. 80 grader. Okej. Ah, titta. Jag fick han säkert. Asså, så jävla nonchalant i labbet. Jag fick han. Lite på höger sidan finns det någon som tankar. Men alltså, ser du den här? Den är så ful. Jaha, det är den. Det är därför jag säkert fick den. Jaha, nej. Fan, har du vapen? Det är en som springer i gräset där och på 30 grader. Aj. Fick den säkert också, eller? Visst. Oh, jävlar, här är Das Döden Germans fucking everywhere. Ja. Oh, där ligger den och krälar i gräs. Han jag försöker skjuta. Jag är så jävla dålig. Aj, you are dead. Jag såg han inte, vad fan var han? Han låg längs vägen. Där fick han. Där borta, ja där borta. Såg han precis när Grims fick han. Han rök till. Åh oh, jävlar, han ännu längre bort. Jag byter tillbaka där. Till Master 36. Mycket bättre. Master 36 slutade ju inte fransmännen att använda först typ sent in på 90-talet. Alltså de kryper på åken. Jaha. Kill dem. Kill dem with buggets. Buggets. Bugget for you. Bugget for you. Just det. HSP. Tugga. Medic! I got you! Det är lite kul när KSP låter som någon repeterar snabbt med en bolt action. No worries. Yeah. Kom här. Ah, you are all good, my kind sir. Jebbe! Oh yeah. Vad fan är du då? Där borta. Bakom dig nu. Nej, andra hållet. Nej, där är du. Jag gick till fel vita markör. Hej Valle. Jag kommer Valle. Håll dig långt nere. Det är en stor jävla grej som sköt mot mig tror jag. Tjena den mannen. Hej, hej. Ska han inte vara alltid jag vet inte. Åh jävlar vad jag är så pressad jag är. Åh fy fan. Så. Jag kommer. Jag kravlar som en jävla idiot här. Give up. Nej! Ding ding. Ja, välkommen tillbaks. Vilka grader har vi fienden på då? 360. Skicka upp. Nej. 360. Jag tycker det är jävligt jobbigt. Oj, nu ställde jag mig. I'm a stupid boy. Alltså, du slipper ammunition snart alltså. Äsch, jag går det.
Ska bolla käften och kriga nu. Alla tror att jag har vatten i min kantän, men jag är ju visst egentligen. I gräset, 340. Jag vinar. Kan man kasta fosfor? Nej. Coolt. Vart fan är det? Ja, i den riktningen. Oj, kolla! Det vart en fosfor till slut. Efter mycket om och men. Jajamän. Du måste spräng då också, kanske. Jag ska testa. Jag kastar den här. Ja, titta! Åh, oh, den sprängs! Åh, oh, kolla! De är tillbaks! De är tillbaks! Vi har blindmarkeringar. Victory! Jävlar! Very nice. Most revivals! Oh. Yeah. Guys! Jävlar, jag fick 18 kills fick jag. Jag fick 22 kills! Jag fick 18 kills. 22 kills! Fick du 7? Yes, good German. Men du startade inte du om ditt spel? För, nej, det var Zeros. Guys, 22 kills och 15 revives. MVP, eller? Ja, skönt. Den här gången fick jag 322 skott. 322, jag sköt 534. Du hade 156. Nej, jag hade bolt här. Ja, jo, det hade jag. Ja, precis, i slutet där. Min fula jävla...